Hej och jättevarmt välkommen till veckans inspirationsvideo som den här gången handlar om ångest kring högtider och då framförallt jul. Jag har gjort en video tidigare om det här med jul och julfirande. Gå gärna tillbaka och se på den. Den ligger på min kanal och är några år gammal. Men jag känner att detta är ett ämne som är ständigt aktuellt, att det är så många som upplever ångest just kring högtider och framförallt de här lite större högtiderna som jul. Och det är ju så här att vi går in i en sån här kollektiv tanke att saker och ting borde vara på ett visst sätt och så är det på ett annat sätt. Och det här glappet däremellan skapar en ångest hos oss. Och jag skulle vilja bara förmedla den här tanken att julen och alla andra högtider i grunden är en dag vilken som helst. Och alla dessa känslor och förväntningar och stress och ångest som vi laddar högtider med gör också att det är det vi skapar. Det är viktigt att minnas att vi är vår egen skapande kraft och att precis de tankar du har kring julen, ja det är vad du kommer att få. Om du redan nu börjar reta upp dig på fastragda så kommer du reta upp på fastragda när det är dags för jul. Om du känner ångest och tänker att du kommer att bli alldeles ensam och det kommer bli eländigt, ja då är det det du kommer att få. Om det är så att du känner att du kommer att bli stressad och arg och irriterad, ja då är det det du kommer att få. Så det är viktigt att inse att vi är en skapande kraft. Att vi själva kan bestämma, vad är detta? För det är nämligen så att alla våra högtider och överhuvudtaget allt i livet som är laddat på något sätt handlar om vad vi en gång i tiden har blivit lärda. Det är alltså inte våra egna tankar, vi föds inte in i den här världen och har massa ångest kring högtider eller andra relationer, utan vi blir lärda ett sätt att se på världen. Oftast så är det ju så att vi får en kärleksfull uppväxt, men det kan också vara så att vi inte får det, att det finns missbruk, att det finns beteenden som är destruktiva. Eller det kan handla om kanske grannar, det kan handla om lärare, andra auktoriteter som på något sätt påverkar oss i våra val av relationer och tankar. Så det är viktigt att inse att om du fastnar i ångestfyllda tankar som far runt som en tvättmaskin i huvudet, att dessa tankar faktiskt inte tillhör dig. Och att du har möjlighet att göra firandet till precis vad du vill. Det är en dag som alla andra. Om du bestämmer dig för att denna julen, eller om det nu handlar om en annan högtid när vi ser den här videon, kommer att vara fylld av frid. Att det här är någonting som du laddar in med kärlek. Att det här är någonting som du gör till vad du vill. Och det är faktiskt viktigt att vi vågar börja lyssna till vårt inre. Vi är inte här för att behaga eller tillfredsställa andra människors behov, annat än givetvis våra barn när de är små och växer upp. Men vi är här i första hand för oss själva. Och det är viktigt att våga börja ställa sig de här frågorna inåt. Vad vill jag? Vad är naturligt för mig? Istället för att gå in i de här tankarna, vad är normalt, vad gör alla andra, så kan man inte göra för det borde man inte blaha blaha. Det finns en möjlig väg för dig som känner att detta är tungt eller laddat eller ångestframkallande på något sätt. Ställ dig frågan inåt, vad är naturligt för mig? Du kanske känner att du inte vill fira på det sätt som du har gjort tidigare år. Du kanske känner att det är något annat du vill göra. Och är det så att du upplever dig ensam, ja då finns det ju andra människor som också är ensamma och människor som behöver din hjälp. Jag har ibland under vissa jular när jag själv har varit ensam engagerat mig till exempel i... Det finns kvinnojourer, man kan skänka julklappar, man kan åka runt till äldreboenden och spela musik för de gamla, vilket jag gjorde och läste dikt tillsammans med mitt barn. Det finns människor som inte har någonstans att bo, som inte har någonting att äta. Vi kan ta hand och hjälpa till och stötta alla dessa människor som upplever utanförskap i samhället på något sätt.
gå med i ett projekt som redan finns eller skapa ett eget projekt. Så att du upplever att du behövs, för det gör du. Och vi kan verkligen ladda in i julen precis det vi vill ha. Vill du ha frid, vill du ha vila, vill du ha lugn och ro, bestäm dig för det. Det kanske är dags att ta ett samtal med övriga familjemedlemmar och släkt och istället få tänka att det är omöjligt, vi måste göra som vi alltid har gjort. Var den som vågar vara lite banbrytande och våga lyssna till ditt inre, lyssna till ditt hjärta. För detta är ditt liv och det är du som skapar de möjligheter till glädje som finns tillgängliga för oss alla. Glöm inte bort att du är din egen skapande kraft och redan nu kan du börja att ladda högtiden med de tankar och med de känslor som du vill uppleva när högtiden väl är här. Du är värdefull och alla vi andra är värdefulla, men vi måste våga börja lyssna inåt och ställa oss själva frågan, vad är naturligt för mig? Om du tycker om den här videon får du väldigt gärna dela den och sprida den vidare. Och prenumerera gärna på min kanal. Jag lägger ut videos varje onsdag. Hej då, så ses vi i nästa video.